Att samverka inom regioner och se styrkan med regionala arenor är inget nytt. Visste du att det var Axel Oxenstierna som år 1634 inrättade organisationen för den svenska länsindelningen? Sen gick det ett tag. Det har vuxit fram ett allt större behov för kommunernas socialtjänst att kunna arbeta mer samordnat och långsiktigt med kunskapsutveckling. Därför bestämde sig regeringen och SKL för att gemensamt skapa förbättrade förutsättningar för en evidensbaserad praktik inom socialtjänsten. Utvecklingsarbetet började först med missbruks- och beroendevården. Sedan följde vård och omsorg om äldre, sen den sociala barn- och ungdomsvården, öppna jämförelser och e-hälsa. Och sedan stöd till personer med funktionsnedsättning. Ett efter ett har det tillkommit utvecklingsområden. Alla kommuner och landsting är olika och har olika behov. Därför ser de regionala organisationerna och vilka utvecklingsarbeten som man har prioriterat lite olika ut. Men alla stödstrukturer har samma mål. Det ska bland annat ge ett praktiskt verksamhetsstöd till kommuner och landsting, vara en dialogpartner med den nationella nivån, utgöra en arena för politiska prioriteringar lokalt och regionalt. Kommunernas och landstingens företrädare leder och medverkar aktivt i det gemensamma utvecklingsarbetet. Nå, har samverkans- och stödstrukturerna gett någon effekt? Ja. Statskontorets utvärdering från 2014 visar att stödstrukturerna har bidragit till verksamhetsutveckling. Man konstaterar också att uppbyggnaden av stödstrukturerna har förbättrat förutsättningarna att arbeta evidensbaserat. Många av resultaten var faktiskt slående. 93% av kommunerna hade tagit del av verksamheten som drivs i stödstrukturerna. Och så många som 90% av hälso- och sjukvårdsdirektörerna ansåg att stödstrukturernas verksamhet har utvecklat landstingets samverkan med socialtjänsten. Nu ser vi framåt. Samordning på nationell nivå underlättar ett långsiktigt utvecklingsarbete. Genom stödstrukturerna får kommuner och landsting större möjlighet till analys, stöd i förbättringsarbeten och gemensamt lärande. Och ja, det gynnar framförallt de människor som är i behov av stöd från socialtjänsten och hälso- och sjukvården.